Hej, Kalle Moreses från Majsnyheterna. Idag ska vi prata om miljöförstöringen, så jag tänkte fråga några folk här utomkring. Ja, här har vi en. Kom in. Va? Hej, vad heter du? Andreas Hjortronbacke. Vad tycker du om miljöförstöringen här? Kommer hit. Sno våra jobb. Ta våra lägenheter. Lukta kebab. Ursäkta, vad pratar du om? Amerikanerna kommer hit och amerikaniserar hela skiten. Man blir ju nästan nervös. Komma hit, plantera en massa växter, öppna en massa restauranger. Ursäkta, vad pratar du om? Amerikanerna öppnar restauranger i varje jävla by och stad i hela jävla Sverige. Då tror att de får komma hit, leva på bidrag ifrån alla amerikaner. Det blir så jävla trött. Jag blir så jävla trött. Ork inte med det här. Vad har amerikanerna med miljöförstöringen här att göra? Allt jävla ansvar. Bygger bilar i Detroit. Hela stan går under. På grund av de jävla amerikanerna som kommer in från Amerika. Vi kan inte ha Detroit för oss själva i Sverige längre. Hela skiten har gått under. Fan, en strumpa på den här jävla amerikansk skit antagligen. Bilarna fungerar. Snälla. Kan du komma till frågan? Amerikanerna och miljöförstöring, det går inte riktigt ihop. Detroit ligger ju inte ens i Sverige. Hörru du, jag fick faktiskt G i geografi. Jag tror jag vet mina saker. När de kommer hit och landar i New York. Deras jävla plan, gjorda av guld. För de har så jävla mycket pengar från olja. Och så tror de att de äger hela jävla Amerika. Det är hemskt. Jag vet inte att amerikanerna ska komma till Amerika. Och bo här. I vårt Amerika. Men vi bor ju inte ens i Amerika. Det är ju, de har ju ingenting med det att göra. McDonalds, Burger King, Wendy's, Skittles, Starbucks. Är inte Amerika då? Huh? Ja. Tack för majsnyheterna. Är du klar? Ja, du kan gå. Jävla amerikan. Jävla amerikaner.